Hej och välkommen, mitt namn är Leopold. Idag ska jag visa hur man installerar Server 2003 från Windows i en virtuell maskin med hjälp av programmet VirtualBox från Oracle. Starta upp programmet VirtualBox. Här så kan man välja att skapa en virtuell maskin som man kan använda för att testa olika saker. Då ber jag titta upp till vänster, där finns en knapp som heter ny. Klicka på den. Då kommer en guide upp som kommer hjälpa dig att installera dig av en virtuell maskin. Klicka på nästa. Här är bild 2 i guiden. Vi kan döpa den till testmaskin. Och under namnet så kan man välja vilken version. Jag väljer Windows 2003, vilket är större versionen. Här i bild 3 så är det mängden RAM-minne som vi kommer ge den virtuella enheten. Jag brukar ge hälften av det minne jag har på min dator som jag har den virtuella datorn på. Och i mitt fall så har jag 8 GB på den dator jag har det här programmet på. Så jag kommer ge den virtuella maskinen 4 GB. När man är nöjd med inställningen, klicka på nästa. Om du har haft en tidigare installation så kan du använda dig av den tidiga installationen. Eftersom den här är en helt ny så skapar vi någonting som är nytt. Alltså väljer vi standardinställningarna. Klicka på nästa. Här kommer vi till en ny guide för att skapa en ny virtuell hårddisk. Ta en stund och läs igenom det här. Pausa gärna eller så kan du bara fortsätta. Jag ska bara kort gå in här. När det kommer till virtuella diskar så är det att datorn kommer att skapa en virtuell disk som kommer dyka upp som en egen mapp eller snarare så en egen fil på din dator, oftast under din användarkonto. Och vad det innebär är att vi kommer behöva skapa en viss typ av filformat för det hela. Det finns 4 olika format. Och eftersom vi kommer att använda oss av VirtualBox rakt igenom den här guiden och för framtida guider så rekommenderar jag att använda standardinställningen, vilket är VDI som står för VirtualBox diskavbildning. När du är nöjd med valet, klicka på nästa. Här så kommer du till en avval mellan dynamisk och fast storlek. Dynamisk innebär att man reserverar en viss mängd av information på hårddisken. Med en fast storlek så tar man bort en viss del av hårddisken. För mer detaljer, titta på de 2 artiklarna som finns nere i beskrivningsraden. Jag rekommenderar standardinställningen, vilket är en dynamiskt allokerad minnesanvändning av virtuell disk. Klicka på nästa. Här ska vi välja dels namn och plats. Och som ni ser här, nu när jag har gjort lite val så kommer vår virtuella maskin hamna under C, vilket är min hårddisk. Användarkonton som här heter User. Mitt användarkonto som är Leopold Bitcoin. Under min mapp som har skapats för VirtualBox. Under VirtualBox så kommer den här testmaskinen att skapas och själva filen, alltså själva testmaskinen, kommer då heta testmaskin.vdi Virtual Disk Image. Och sen ska vi välja den virtuella hårddisken, hur stor den kommer vara. För en server, alltså bara en testserver, rekommenderar jag 30 GB. Klicka på nästa. Här är en sammanfattning av vad vi kommer göra med den här VirtualBox. Ta en minut och läs igenom det här. Pausa gärna. Klicka på skapa.
Sådär, då har vi startat. Då har vi gjort en testmaskin. Då börjar vi med att starta den här servern för första gången. Och då kommer jag upp lite frågor här. Ta gärna en paus och läs igen det här. Och när jag läser igen det så är jag bara trycka på OK. Nu kommer vi till en ny guide, första gångsguiden. Ta gärna en paus lite då och läs igenom texten. Tidigare har jag gjort en virtuell diskabildning av Server 2003. Så jag går lite efter den. Den finns under mina dokument. Och den server som jag använder mig av är Server 2003 Enterprise Edition. Klicka på nästa. Ta gärna en minut och läs igen den här informationen. Och nu kommer vi till installationen av vår testmaskin, vår virtuella server. Här är lite mer information. Ta gärna en minut och pausa och läs igenom det. Här är första bilden av installationen av Windows Server 2003 Enterprise Edition. Vi ska göra en ren installation så vi trycker på Enter. Här är licensavtalen. Som man mer gärna får läsa igenom. Det är en hel del text. Så det är bara att pausa om man vill läsa det. Ja, jag lägger upp en länk för det här avtalet. Ska vi heter det avtalet? Det heter Microsoft Software License Terms. Jag lägger upp en länk, lägger ner beskrivningen och accepterar. Och nu kommer vi till att partitionera enheten. Vi ska skapa en ny partition. Vi använder hela hårddisken för det hela. Och sen behöver vi formatera den. Vi använder oss snabb formatering av NTFS. Och skillnaden mellan en snabb formatering och en långsam formatering finns i en artikel som finns i beskrivningen nedan. Så är det att den undersöker den virtuella hårddisken och nu ska den kopiera över lite filer. Det är lite, det är många filer. Det som hörs i bakgrunden är fläkten från min dator som är en laptop. Den blir lite varm när man anstränger processorn som jag gör just nu.
Där var kopieringen klar. Och nu kommer man till om man vill starta om datorn automatiskt eller med hjälp av att trycka på enter. Nu startar Windows Server 2003 för första gången. Och det här är installationsprocessen för Enterprise. Det här kommer ta en liten stund. Så pausar inspelningen under tiden. Då håller den här på att installera enheter, och här uppe har vi lite information om lite reklam från Windows, hur den här Server 2003, när den lanseras, hur den kommer förbättra din serververksamhet. Sedan 2003 har du släppt 2008 och nu senast kommer 2012 att släppas. Och här kommer vi till regionala och språkalternativ. Börja med att klicka på Customize. Här så vill vi ha svenska. Så scroll ner till svenska. Och under Location gör vi samma sak. Ett snabbt alternativ är Martin SWE. Så dyker Sweden upp en gång. Gå in på Language här uppe. Du har under den blåa raden så står Regional Option, Language och Advanced. Klicka på Language. Om man klickar på Details så kommer det upp hur man, vad det är för tangentbord man använder sig av. Så jag vill lägga till Swedish. Och så vill jag använda mig av det som först var valsatt ny. Så trycker vi på OK. Apply och därefter OK, så trycker på Next. Här ska vi lägga in ett namn på på administratören och sen ett namn på organisationen. Vi döper den till Siare. Eftersom det är en testversion så duger det här standardalternativet per server alldeles utmärkt. Om man väljer per device eller per user så innebär det att varje server måste ha en licens. Och varje användare måste ha en licens. Det är mer avancerat alternativ och det är inte det vi är ute efter här, utan nu är vi ute efter att lära oss om standardalternativen. Så då väljer vi per server. 5 är standardalternativet och det fungerar alldeles utmärkt för våra behov. Klicka på Next. Sen behöver vi döpa datorn. Vi döper den till Siare. Ett lösenord. Vi väljer ett standardlösenord med en stor bokstav i början. Följt några siffror. Och sen upprepar vi det. Kom ihåg att skriva ner det här lösenordet på ett säkert ställe så att man inte behöver göra några speciallösningar för att återfå lösenordet senare. Och kom ihåg att du bara gör det för testversionen. I verkliga livet så behöver ni komma på det här med att förvara lösenordet på något säkert sätt och skriva ner på en papperslapp. Klicka på Next. Så ska vi välja tid och där hittar vi Stockholm. Klickar vi på Next. Och då fortsätter installationen. Vi är välkomna att spola framåt. Jag kommer låta
installationen tar sin gång. Så att den som tittar på det kan få en bild av hur det kommer se ut. Senare under konfigurationen av servern så kommer vi konfigurera nätverksinställningar mer manuellt. Så för tillfället så räcker det med att ha typical settings. Klicka på next. Det här är också standardalternativen som vi kommer ändra på senare. Just nu installerar den startmenyn. Och nu håller jag på att registrera komponenter.
Då var själva installationen klar och nu startar servern upp för första gången. Klicka nu på tangenten Ctrl Alt Delete för att starta upp servern. Oops, här dök mitt system upp. Så markerar vi och ser om det här blir bättre den här gången. Nej, då får vi ta en paus. Så löser det problemet. Om man trycker ner Ctrl Alt Delete på en Windows-dator så startas en säkerhetsfunktion. Och för att kunna gå runt det klickar man på menyvalen där uppe som heter Maskin och väljer Info och Ctrl Alt Delete. Och nu kan vi logga in. Mata in det lösenord du valde tidigare. Och så trycker vi på OK. Då så man installerar en Windows Server 2003 med hjälp av Oracle VirtualBox. Då får jag tacka för er tid. Frågor, kommentarer, det är bara att skriva längre ner under kommentarrutan. Tack!